Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka igen med en ny video. Yes. Och förlåt om det bara... Om ni inte ser mig nu. Där kom jag. Jag tänkte informera om er hur augusti... Åh nej, jag måste nog byta. Så. Tänkte informera er om augusti månad. Denna sommaren då. Om att jag ska åka utomlands detta året. Till Mallorca som ni vet. Yes, och det ska bli ju jätteroligt. Kul och så. Ja. Åka utomlands. Och de videor som kommer innan ska. Sen har vi ju Back to School-serien igen. Eller jag får se om jag gör en Back to School-video och så. Eller en Back to School-serie jag får se. Även om skolan startar. Vi får se det. Ja, jag tänkte bara informera om det som hände i augusti detta år. För jag åker utomlands. Vi får se hur det blir. Med videos och så. Ja. Och då kommer jag säkert vara borta. Jag vet inte. Nej. Det beror på om jag har tid att lägga upp videos. Vi får se hur det blir då. Men ja. Vi ses ju senare idag. Kanske med en vlogg eller challenge. Vi får se. En storytime. Gud vet vad. Så hörs vi i nästa video. Eller något annat. Vi får se vad som händer i nästa video. Gilla, kommentera, prenumerera. Som vanligt. Sätt på ringklocka. Bling, bling, bling. Och dela. Radiodela. Så ses vi i nästa video. Hej då! Ha det bra och hej då!